Och sen när jag taggade till Nyköping, då jag lämnade Stockholm. Och sen Brage. Och då, då folk trodde jag försvann. Men där blödde jag, alltså. Nyköping, bro, det är... bro, det är det som har räddat mig, alltså. Men jag har varit den här Stockholmskillen med bro, Nyköping, det räddade mig helt, bro. Jag bodde 14 kvadrat, alltså. Jag hade fönster som inte ens gick att stänga. Yeah. När jag gick på dagis här, varje gång man skulle hämta honom, då var man blev inkallad för ett litet samtal då. Att man skulle prata med honom, han och några till killarna, de ville bara spela fotboll. Så, men de var liksom inne i det fotbollen, så inte med händerna, inte med det, de ska spela med fötter. Två mål då, sa någonting, men jag tror det är bäst att liksom skriva in honom i någon fotbollsskola. För att man ser, det är bara fotboll, fotboll, jag gör ingenting annat än bara spela fotboll på rasterna. Och sen står man där som pappa, hämta och lämna. Och jag gjorde något som jag tyckte om. Fotbollen kom in i mitt liv när jag var 3-4 år kanske. Jag hade min farbror som spelade lite fotboll så här i Norrtälje och så, som jag såg upp till. Och han visade mig allt med FIFA och allting. Och sen så på dagis började jag spela och lärarna tyckte att det är dags för mig att börja något fotbollslag. Och mina föräldrar, som inte hade så jättekoll på lag och allting i Sverige, så liksom, ja, men vi har inte liksom möjligheten att ta oss för långt. Så hon sa, nej, nej, det är blå linjen, Akara till Solna, det är 10 minuter. Gå och testa i ett lag som heter AIK. Så min förälder sa, varför inte? Jag testade där och fastnade direkt. Började träna med 95-erna, men det tog kanske ett halvår tills ja, Björn Westerum då såg mig och sa att jag skulle börja träna med två äldre 93-erna. Så jag gick dit, men jag var helt nöjd för de var större än mig. Så han märkte på mig att jag inte var med mig själv. Så han sa, lyssna, vet du vad? Vi går ett steg ner. Så vi började träna med 94-erna. Och där var en barnsvän som hette Filip. Hans farsa var tränare där. Så han tog hand om mig direkt i 94-erna och det klickade direkt. När kände du att din första motgång kom? 2012-13, vet inte exakt. Det var väl runt sommaren efter att jag hade blivit utlånad från eller till Mjällby från AIK. Och jag hade skickat ett sms till Björn Westerum om att jag ville komma tillbaka. Jag fick komma tillbaka på sommaren, men då kvalade AIK till Europa League. Och det ryktades som att ja, men hemvändare skulle hem, så som Bangura. Vilken, och det är en, det är en bra spelare och det är många som känner till honom, speciellt i AIK och Allsvenskan. Efter att vi tog oss till Europa League så jag blev utlånad igen till Akropolis. Och sen så spelade jag där, men det gick inte så bra för varken mig eller laget. Och sen så tog säsongen slut. Han ville förlänga med mig och liksom, det är nu, du är 18 år, det är oftast då man får kontrakt. Så kör, men jag var omogen, jag var ung, jag litade på många agenter och tog inte så mycket beslut själv i och med att jag var så ung. Och fick, sanningen fick jag hjälp av många, men det kanske var för många som tog olika beslut. Vilket landade i att de tyckte det bästa för mig var att gå till BP och skriva på 3 år där. Istället för kanske fastna i AIK i 6 år. Så det blev valet. Kan gå säkert svettig sjukt i denna staden. Om du inte ens kan simma, varför hoppa in i havet? Jag kommer från AIK till BP, jag tänkte jag ska spela direkt. Men så var inte fallet, han valde andra. Vi åkte ut. Året efter, innan säsongen ens började, så tränades jag där. Magni heter han, från Island. Sa till mig på telefon, jag kom in från semester, han sa vi har möte. Så jag sa okej, okay. Visst, jag tänkte han ska hypa mig och liksom förklara min roll. Och då säger han, det finns ingen plats för dig. Och du har 2 år kvar på kontraktet. Jag tänkte, omöjligt. Så sa han, men det finns klubbar i Norge, hit och dit. Och jag bara, nej, jag ska vara kvar. Så hela försäsongen, jag tror jag är vänsterback på träning. Jag är högerback. Och då är vi i Superettan. Jag är ibland bänk på träning. Och jag tänkte, vad fan är det här? Och då börjar det sättas mentalt. Vi åker ut Superettan också. Och hamnar i Division 1. Och då
får vi in Olof Mellberg och Valentic. Och jag fick den här känslan tillbaka, även fast det var division 1. Och jag hade varit i Allsvenskan med AIK. Mitt kontrakt håller på att gå ut. Vad ska hända nu? Så vi går upp med BP och det var kul på det sättet. Men jag själv kände att jag inte medverkade. Vintern efter, mitt kontrakt går ut. Jag går på möte och han säger att de inte tänker förlänga. Och jag minns det, jag går hem till farsan och jag typ skäms, för jag vet inte hur jag ska säga till honom att jag inte får förlängt. Så jag minns han sitter i vardagsrummet och han bara gick mötet och jag säger ja, men jag fick inte förlängt. Och det blir bara tyst. Så går det kanske 2-3 veckor under den här ledigheten. Vi firar jul tror jag. Och farsan drar en sån här, om man ska hålla ett tal. Så han pratar om hur mycket han uppskattar familjen och allting. Och han börjar en nyhet. Och då säger han, Christian är klar för Nyköping. Hey big brother, it's me, Leia. Remember at the old house I said you was gonna be a big star one day? I'm so proud of you. Jag fick liksom uppleva saker jag inte har upplevt någonsin i min karriär eller i mitt liv. Där jag fick jobba vid sidan av och jag fick träna sent på kvällar vid 6-7 och sluta 9, komma hem, jobba dagen efter. Och det var mycket sånt, men jag ångrar ingenting och är glad att jag tog igenom mig den perioden. Men jag började spela där och tränaren sa liksom, du ska spela, du är 9. Och det var liksom det jag behövde som 21-åring. Och efter alla år, de här 6 åren som har varit tuffa, så behövde jag höra det att du ska spela. Gör en dålig match, du ska spela. Så serien börjar, så jag börjar spela, gör inte mål. Man vill mycket. Jag vill inte göra tränaren besviken heller, eller min farsa eller familj som verkligen har kämpat för att lösa det här i Nyköping. Så jag gör inte mål de första matcherna, jag tror 3, 4, 5, 6 kanske. Till slut blir jag bänkad, han har inget val. Vi var kanske 3-4 forwards där, så jag blir bänkad. Och då kände jag verkligen att jag måste ta tag i mig själv. Alltså. Det funkar inte så här. Så jag går till skolan jag jobbade på och sa, lyssna, jag måste gå ner i timmar. Jag ska fokusera på fotbollen. På matchen efter så får jag ett litet turmål, men vilket man behöver som forward. Och det bara fortsätter. Jag slutar på 16 mål tror jag den säsongen. När försäsongen börjar igen med Nyköping efter ett år att jag varit där, så börjar säsongen. Och jag tror första halvåret är jag 13 mål på 15 matcher. Trycker på skoten sen vamos. Dubblade ringarna för att gamo. Min vän är min bro, min walalo. Backa din rygg som jag, Roberto Carlos. Allt som vi kan det är framåt. Folk gillar spela, de kan nåt. Shuno han spänner sig, tror han är ballo. Ha respekt när du pratar med manno. Yeah, jag och min bro kom från... Den sommaren, vi går på sommarledighet. Jag får samtal igen av Brage. Och då hade tränaren Kleber Sarepe, som då hade sagt nej till mig ett halvår innan. Han ringer mig och säger, vi har fått en lista på flera forwards, men det var bara det jag ville ha. För att det var så pass låst att du vill vara kvar i Nyköping och bara göra jobbet. Så då kom jag återigen till ett lag, Brage, där jag får självförtroendet och en tränare som tror på mig. Och det är bara det jag behöver. Så jag kommer dit och efter 2 dagar att jag har signat så ska jag starta en match. Vi förlorar med 4-0 hemma. Jag mådde bajs, jag mådde skit. Så blir det en match några dagar senare mot Gävle och jag gör mål. Och jag skapar straff, vi vinner och då börjar det flyga igen. Så jag gör det halvåret 5 mål på 9 matcher. Så blev jag lite halvskadad, då lite riskerad, kunde ändå inte gå upp eller åka ut. Året efter är nog en av mina bästa säsonger där jag lyckades göra 15 mål tror jag och 3 assist när vi kvalade till Allsvenskan 2019. Och jag fick spela med min barndomsvän, Kante, som spelar kvar i Brage nu. Och jag hade verkligen kul på flan. Men jag kände ändå efter den där säsongen att vi hade kvalat, jag hade gjort det bra, jag ville vidare. Jag kände verkligen i mig. Så det blev ingenting den vintern. Och jag är kvar i Brage ett halvår till. Och jag hade hört lite om Göteborgs intresse. Men det blev mer och mer i och med att de fick en skada på deras forward, Robin Söder. Och jag skrev på för Göteborg och är tillbaka i Allsvenskan. Vilket var... Det var skönt. Det var liksom... Från alla de här åren där jag varit i Allsvenskan, gått ner alla seriesystemet i division 1, så var jag tillbaka. Och
Jag kunde knappt tro mina ögon när jag såg det här kontraktet. Och min familj, alla vänner som har följt min resa och sett hur mycket jag har lidit, de verkligen, man såg en stolthet att jag var tillbaka. Så det var skönt att vara tillbaka i Allsvenskan igen och jag ville verkligen visa allt. Min tid i Göteborg, jag visste att jag hade mycket press från fans i och med att det gick ganska tufft för dem. Så de förväntade sig att det är någon som kommer och räddar dem. Så hypen i början var otrolig. Jag fick massa fina meddelanden och alla var liksom förväntansfulla på att se mig. Folk hade hört om mig och vetat om att jag hade gjort bra tidigare år i de klubbar jag varit. Så jag kom också återigen till en tränare på jag som ville ha mig. Så det var skönt för mig att liksom komma in i det. Men samtidigt, det här är en helt annan nivå än Superettan Division 1. Och det är en stor klubb. Så det gäller att man levererar direkt. Jag fick några inhopp och var nära på att göra mål, men tyvärr gjorde jag inte mål. Och tiden gick och vi vann inte och gjorde inte mål, så det är klart det blir tufft. För mig också, och jag tänker också igen. Man är ju mål i Superettan Division 1, vad händer? Så här, kan jag inte göra mål i Allsvenskan? Så det var mycket sånt som satt sig i huvudet. Och sen som jag nämnde att Poja som verkligen ville ha mig, han fick sparken efter typ 2 veckor. Och sportchefen som värvade mig också fick sparken kort därefter. Så då var det helt nytt. Jag hade skrivit på 3 år. Och jag tänkte nej, hoppas det kommer en tränare som tror på mig. Jag hamnade totalt i kylan, alltså längst ner i disken. Alltså det var, jag var så kall, jag var inte ens nära att få starta och ens bänk. Det var massa små saker också. Jag blev kallad till exempel till Helsingborg där jag får reda på att om jag är med på uppvärmningen och liksom passar de som ska starta. Och sen så blev jag kallad till assisterande tränaren och han, jag tänker nu är det någon som är skadad, jag ska få spela. Men så säger han att ja, tydligen så är vi 19 man, att de inte visste om det riktigt, och att du är din 19:e spelare. Så jag bara, okej. Så jag får gå upp på läktaren. Och den perioden, det är typ så man kan summera min period i Göteborg, att det var tufft, helt enkelt. Jag spelade inte och det var tufft utanför, mycket annat som hände. Men återigen, det har gjort mig mycket starkare. Jag har fått vänner som jag har än idag från Göteborg, som jag har kontakt med, och det händer även bra saker. Man blir en bättre människa och man stärks av det. Och i och med att jag hade haft motgångar innan så var det här inget speciellt, utan det var bara en liten tuff period i min fotbollskarriär, men jag visste att jag skulle kunna hantera det. Säsongen, och jag kände direkt att jag vill lämna. Jag hade varit i Stockholm och träffat vänner och familj och jag kände verkligen att jag behövde det här. Hur ska man säga, jag behöver få självförtroende tillbaka. Är du där? Ajt. Jag är mina grabbar, bro. Eddie. Han är filmat mig, bro. Kom, ey, jag svär, kom ner. Vi kommer om 5 minuter, kom ner. Ta med alla. Ja, skitsamma, ta med. Är han där? Ta med alla, bror. Jag kände till Sirius intresse sedan tidigare. Så de hade en ny tränare, Daniel Bäckström. Och han sa, lyssna, jag kom hit till Uppsala. Med din kusin och din tjej. Så jag kom dit. Och det var liksom nästan ingen fotboll. Han sa, vem är du? Så jag drog typ allt det jag dragit nu. Och han sa tack. Jag bryr mig inte om vad jag har gjort i Göteborg, inte dit. Jag vet vad jag har gjort innan. Så då går jag hem och jag tänkte så här. Det är en bra känsla. Så då sa de att mamma kom dagen efter. Och jag kom. Och då sa de liksom att jag ska skriva på. Och jag kände direkt att han gav mig en boost hela tiden. Alltså det var så här, och jag verkligen ville ge tillbaka hela tiden. Så från första matchen jag gjorde mål, jag kände okej, nu är jag tillbaka. Andra matchen började jag mål igen och det bara fortsätter kuppen, mål. Träningsmatcherna känns bra och jag är i form. Och jag kände liksom att okej,
jag kanske får starta första gången i mitt liv i Allsvenskan för en allsvensk klubb. Jag får liksom bära tröja nummer 9 som är drömnummer som jag haft i och med att jag gillar Ronaldo. Och ja, men första matchen mot Norrköping så började vi spela och vi spelade 1-1. Bra resultat mot ett bra lag tycker jag. Och det enda jag tänkte på att jag gjorde mina första 90 minuter i Allsvenskan. Och det var typ det han sa till mig i omklädningsrummet. Och jag var jättenöjd och då sa han, nu kör vi. Så då andra omgången hemma mot Halmstad, även fast det inte var publik. Det var hemmapremiär. Vi vinner med 1-0, jag är mål i 89:e, 3 poäng. Och där fortsatte det, jag gjorde målmatchen efter. Och nu kände jag att nu är jag inne i det. Och det bara fortsatte, hela säsongen var... Jag var glad, jag spelade varje match och slutade på 30 av 30 matcher. Vilket inte heller har hänt i tidigare år. Så jag höll mig skadefri, jag spelade 30 av 30 och jag landade liksom på 12 mål. Vilket för andra kanske inte är så mycket med 12. Men för mig så betyder den här siffran alltså mer än bara 12 mål. Det är allt jag har gjort. Det var säsongen 2021. Det var 10 år efter min debut. 2011 med AIK. Och det här är... Alltså det här är för... Ja, men för mig, min familj och alla som har backat mig under alla de här tuffa åren. Så det är egentligen för dem. Och jag hoppas att det kan bli mer mål, men det här är verkligen någonting jag kommer ha kvar resten av mitt liv. Alltså. Det är mer än bara 12 mål som jag sa. Jag tror jag har en problem. Jag älskar mig en baby, brown skin bottom. D-gang baby, jag var det gud än och gammel. Och ge mig signalen så jag sabbar kom till salen. Jag tror jag har en problem. Jag skulle beskriva honom som väldigt lugn, fokuserad, men samtidigt väldigt målmedveten. Kärleksfull och väldigt nära både vänner och familj och vill alla väl. Daniela, hon är kärleksfull. Hon tar hand om nära och kära. Familjen är allt för henne. Och hon, det känns som att hon bryr sig mer om hur jag mår och hur jag ska ha det gentemot min fotboll för att jag ska få ut max än vad hon typ själv tar hand om sig själv. Så det känns som att allt är hur mår jag, har du ätit så här mycket, ska du inte gå och lägga den här tiden, har vi släkt över så bara ja, men han ska lägga sig snart. Så det allt är baserat på mig. Så det är ett varmt hjärta. Det här har hon en problem. Skaffa mig en ny för hon ville inte sav dem. Nu hon pekar fingret för hon kunde bärt en diamond. Om du snackar till jag och Lias bror vi got. Baby girl, är du kvar när det blir knas? För en grabb som mig med ett regn över mig är du...